Hej och nu välkomna till en ny video på kanalen. Idag, alltså jag ska berätta lite för er. Som ni ser titeln på den här videon, det är Shiba. Jag ska bara berätta, alltså ingen video spelar in egentligen. Jag spelar in på min skoldator för att, ja, jag spelar alla fall in på min skoldator. Det är därför jag vet att kameran är så dålig, jag kan inte göra något saker, förstår ni vad jag menar? Antagligen kommer den här videon upp idag. När jag spelar in den 27 på en torsdag. Vänta, 27? Ja, det är 27 januari. Shit, ja, det är 27 januari i alla fall. Och ja, jag spelar in den här nu. Antingen kommer jag upp den här, eller så kommer ni se en video när jag cyklar runt här. Pumpa på hjulen, ni vet. Eller så kommer ni se en video när jag står och skriker på en tunnelbana. Bara, ni fattar vad jag menar. Så jag har liksom tre videos som ska ladda upp. Alltså det är nice att ha mycket videos som ladda upp, helt ärligt. Det är fan nice. Men det enda som är mindre nice är när jag har den här sketna kameran på skoldatorn. Men alltså, vill ni ha videos eller inte? Ibland måste man offra ibland. Men i alla fall, jag ska prata om att jag har köpt Shiba. Det är en meme coin, helt ärligt. Alltså vänta, det är en meme coin. Alltså jag ska inte ljuga, det är en meme coin. Fast det som är nice är att det var billig som fan. Alltså jag har för, vad ska jag säga, för 40 spänn, 40 kronor. Fick jag 150 000 Shiba. Hör du mycket det är? 156 000 Shiba. Och jag kommer inte visa er, alltså Coinbase. Jag kan visa er Coinbase. Bara kolla så att ni kan se någonting. Jag tror inte det. Ja, där är bara en bild. I alla fall. 156 000 Shiba. Och jag har också köpt Bitcoin för typ så här 100 spänn. Men kolla, det är inte så mycket pengar. Men det är själva... det är själva grejen, fattar du vad jag menar? Det var lite roligt att skoja runt, förstår du vad jag menar? Så, ja, man kan... förlåt, jag ska inte sitta och snappa. Sorry. Jag måste bara ta det, vänta. Men ja, i alla fall, vet du, jag ska, ja, jag köpte Shiba och helt ärligt, jag ska säga en rolig grej. Om jag går minus, jag går inte minus, det är 30 spänn i en Nocco, jag köper en Nocco om dagen. Alltså det blir, jag går mer minus på Nocco än för att jag köpte Shiba, för som jag menar. Och tänk om Shiba når en dollar, alltså en dollar. Då kommer jag vara så rik, hörni. Jag kommer vara så rik. Jag kommer kunna köpa villor till varenda person i min familj. Alla mina vänner, nära vänner, kan köpa villor till. Alltså, förstår, alltså, det är så mycket pengar man får då. Och det är, som, alltså, det är sjukt. Och jag ska tumpa en sak. Till video. Alltså nu har jag pratat lite grejer så här. Det är en vanlig så här video. En pick-up video. Jag snackar lite. Min syron är på sjukhuset just nu. Inte sjukhuset, vårdcentralen, sjukhuset, rutincheck, fattar ni vad jag menar? För att hon har typ fått så här svårt att andas och grejer. Hon är med min mamma. Och min syster är 20, hon behöver inte. Det är bara att min mamma vill följa med, förstår ni vad jag menar? Men det är corona nu, så hon får inte komma in. Så hon sitter bara där utanför och väntar. Och vet ni vad jag har fattat? Hur ska man så här... förstår ni vad jag menar? För jag har ett sätt som jag snackat med min syster, som jag snackat sen jag var lite, förstår ni vad jag menar? Så här. Ja, oh, okej. Okay. Ska man såhär prata annorlunda nu när personen kanske är sjuk? Alltså, så därför som jag menar. För det är såhär, det är som läger inte, jag fattar. För att... blir det lite konstigt då? För sen, förstår jag, för sen när något händer, knack, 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 då man ångrar sig att man inte var snäll. Fast ska man låtsas vara någonting? Förstår jag menar? Ska jag vara... det är så förklart, ni som förstår, ni förstår, ni som inte förstår, ni förstår inte. Men jag tror alla förstår på sitt sätt. Och jag har börjat lyssna. Man, hon är ju mig. Jag ska snabbt med Nosan Färm, om ni vet den där. Kommer bli riktigt känd. Känd. Så du kommer ångra dig, lovar. Kolla. Hon igger mina snaps. Vänta. Är den här skiten så då? Man får inget fokus. Ni ser Nosan Färm. Känns det kommer. I alla fall, ja, det bakte det var. Men vad ska jag säga? Det är inte mycket jag kan säga typ.
Liten update så här. Jag hoppas den här cykelvloggen får se ifall den får bra med visning. Jag tyckte den var nice att spela in så. Det var så här chill. Jag kan visa lite clips nu från den här. Jag har den på mobilen. Jag spelar in på mobilen som ni vet. No cameraman, no nothing. Förstår ni vad jag menar? Här jobbar vi eget. Poppa AB, NPC. Jag tycker om att kolla på såna här videos, klar. Det är aura. Det här måste ändra. Så här på, vänta. Jag fixar det här med er nu. Jag kan sitta här, det är bara chillvlogg, fattar du vad jag menar? Det är inte ens en vlogg, vi bara relax. Hör ni när med mig, gör med er sådär. Bam. Jag bara kollar på videon, ni får sitta med mig och chilla bara, det är bara chill. Jag tror inte ni fattar hur svårt det var att cykla när det var så här isigt. Nej, förlåt, ni får sitta och lyssna, det är viktiga grejer. Varför? För att man tankar cykel, förstår jag menar. Det är lite dåligt. Det är lite bra.
Allfarning, var du på det jag vill säga i min video? Alltså jag har snackat nu, jag ska berätta lite. Skolan går ändå helt okej nu. Jag har haft en inlämningsjullov nu. Jag fick B på den, det var engelska. Imorgon har jag ett skrivuppgift i... Hör man mig säga? Ba! Ba! Man hör mig, okej, bra. Jag har bara haft en skrivuppgift. Jag tror inte jag har fått prov. Jag tror inte det faktiskt. Jo, jag har det spanska muntliga. Jag ska berätta för er nu. Lyssna, det var så här, man skulle så här... skriva lite lalala, förstår ni vad jag menar? Och sen skulle det vara muntligt så här. Och då är det så här en bild, alla får så här. Jag är sen så spanska, jag ska inte ljuga. Men jag fick svårast av alla. Det var så här, din familj. Och det var inte så här bara, lalala, din familj. Utan det var också, varför? Så du typ så här, bara, beskriv din mamma. Jag bara, min madres años, lalala, hur gammal hon är. Sen är jag, och de bara stod typ så här. Och jag bara, es ojos, mucho grande, muy grande. Sen snackade jag lite, jag bara, och det var typ så här, bara, vad jobbar mina föräldrar med? Jag och min mamma var på Burger King, pappa McDonalds. För det är så här rimmade, förstår jag menar. Sen, alltid, jag bara snackade massa skit, jag tror jag kommer få F 100%. Och ja, men, like den här videon fast ingenting hände. Jag laddar upp för min skull och för er skull, förstår jag menar. Så lämna en like på videon. Vi syns i nästa video. Hej då, Nosan 5. Du kommer ångra dig. Nosan 5. Du kommer ångra dig. Jag lovar. Det här är Nosan 5. Hon kommer ångra sig. Jag svär på allt. Men ha det bra, ni tar hand om er. Var försiktiga. Hej då.